Så, då är det dags för pannbiff. Det här är en pannbiff med blomkålsgratäng, ärtor och dinkar och skysås. Så här ser det ut. 400 gram är en portion. 8 minuter mikron. Och den ser ut så här. När den är klar. Då ska vi ta och smaka. Det ser inte så här jättelatch ut. Men vi får se. Och ärtorna har i alla fall en liten kärna kvar som är lite, som erbjuder lite tuggmotstånd, men de ser ju sönderfrysta ut om man ser. Och så ligger dinken i någon typ av hav med skysås. Skysåsen smakar för jag är helt okej, men en ganska slämmig konsistensen. Och det här vita, det måste ju vara någon typ av ost eller någonting. Ja, någon ostliknande sås. Som är lite, känns lite klumpig konsistensen. Blomkål. Helt okej, men väldigt tråkig. Hände ingenting liksom. Smakade ingenting. Pannbiffen. Den var lite roligare, men ganska bra kryddad också. Det känns som att det är någon som har gjort de här för hand. Men det vet man ju inte. Så har de gjort det, så är det lite större plus. Men helt okej om man jämför med andra pannbiffar som finns i liknande frys, alltså i såna här frysmatsförpackningar. Men överlag så var det här ingen jättehöjdare. Men bra smak på pannbiffen och lite...